Ja, då sitter vi här i fredagssoffan igen och priset ni ser i bild, det är det fantastiska Access City Award 2015. Och jag heter Janne Persson och arbetar som kompetenssamordnare här på Stadskansliet. Ja, vi kanske till och med får ta ner det här priset lite grann. Det finns ju ute på Facebook och det ena och det andra här. Jag sitter här med de som varit nere i Bryssel och hämtat det här priset. Ni får presentera er själva. Ja, Petri Pitkanen, funktionshinderkonsulent, sitter uppe på Stadsdelsförvaltning Öster, kommungemensam äldre- och funktionshinderverksamheten. Ja. Lena Mellblad, tillgänglighetskonsulent, finns på lokalförsörjningsförvaltningen. Okej, okay. Ska vi börja med den klassiska frågan. Hur känns det? Underbart. Ja. Det har varit, nu har det gått 2 dagar och det är fortfarande nästan inte som man begriper det. För mig i alla fall, jag tror att det är något liknande för Lena. För det här jämför jag med att Elfsborg går till Euroleague-final och vinner. Jobbmässigt går inte det få, alltså på papper, bättre betyg. Nej, det är fantastiskt. Hur var det med motiveringen? Har ni någon koll på den? Vad skrev de? Vi har egentligen inte jättebra koll på den, men det var ju man får ju pris för helheten. Mm. Att man har sett till alla frågor och att man inte lyfter ut bara en eller så. Och att vi har goda exempel, för det är ju en grej de lyfter fram. Ja, och exemplen var, jag läste någonstans, var det Stadsbiblioteket och Kulturhuset som var ombyggt då? Och ja, några andra grejer. Det var ju Kulturhuset bland annat och även rampen upp till Kulturhuset. Ja, just det. Och sen var det, vad jag förstår, också våra naturreservat. Ja, Vängamosse. Vängamosse. Ja, det var ju samverkan med privata, ja. Vängamosse. Sen för både utsidan och insidan runt Kulturhuset. Mm. För utsidan har man nog glömt av många gånger att vi höjde ju marknivån där kommunen med bra bortåt 80 centimeter för att få det på markplan in. Okay. Och på insidan av Kulturhuset höjde man också så att det blev plant och så alla, eller de flesta i alla fall, kommer in. Mm, mm, mm. Vi kan prata lite grann om era egna roller här. Vi försöker att lyfta det då. Hur kom du in i detta, Petri? Vad har du för bakgrund yrkesmässigt och så här? Jag har då, igår fick jag 25 års gratifikation, så 25 år på kommunen. Jag började på gymnasiesärskolan som elevassistent i Erikslund. Gick vidare som personlig assistent i 17 år åt en person. Sen blev jag syninstruktör och sen jobbade jag på bostadsanpassningsenheten. Och sen provade jag på lite grann som enhetschef personlig assistans. Och sedan blev jag syninstruktör och till slut där jag är idag, funktionshinderkonsulent. Så det är en väldigt bred... Från elevassistent till... Funktionshinderkonsulent idag. Så att det är väl... Ja. Och Lena, hur? Ja, jag har ju jobbat med det mesta inom fastigheter. Jag fick ju gratifikation för några år sedan. Ja. Så jag har jobbat ganska länge i kommunen. Ja. Men jag har jobbat med olika saker inom fastighet egentligen. Allt ifrån hyror, jag var på skogen. Jag jobbar ju länge som fastighetsförvaltare. Ja, okay. Och det har jag haft nytta av i det jobbet jag har nu. Mm, okej. Okay. Och jag ser ju att det är en styrka att ni är två. Hur ser ni själva på det? Som jag ser det så är det superviktigt att ha någon i närområdet och bolla idéer med. För överallt annars i landet så är man ensam och det är nätverkande och det är lite svårare de här direkt diskussionerna som jag och Lena för dagligen om frågor. Och sen att vi har så olika roller faktiskt. Att jag har de mjuka värdena mer. Jag jobbar mycket med föreningarna, funktionshinderföreningarna i staden och så vidare. Och Lena då... Ja, jag jobbar ju med de fysiska tillgängligheten i all ny om- och tillbyggnation och kollar alla ritningar och så. Och det är ju, jag vet bara en stad till i landet som har placeringen av den tjänsten som jag har på den tekniska sidan, om man säger så. För de är oftast på samhällsplanering eller så. Och då är det för sent. Eller också har man en person och då är det oftast en som Petri. Och då har man inte de lekman. Ingångarna. Nej. Nej, det var inte lekman jag menar. Men alltså man har inte placeringen. Nej, men jag tror att din placering och din bakgrund måste ju ha en oerhört absolut, det har haft väldigt stor betydelse när det gäller förståelser för att vi ska bygga rätt. Ja, det har varit väldigt
Och är väldigt betydelsefullt. Men ni är inte inne och tassar på om man bygger ut en industrifastighet och så här? Eller, ja, jo, jag blir... Jag har ju också ett övergripande ansvar mot andra förvaltningar. Ja. Och bolag ringer och frågar och så. Men om man har en industrifastighet ute så är det ju samhällsbyggnad. Som, okay. Och ibland så frågar de mig också. Men det skulle de kunna göra oftare? Ja, ja, de gör det om de behöver. Ja. Det är ju privata faktiskt som på något sätt får tag i oss i alla fall. För ja. Nu, alltså, när de vill göra det tillgängligt för fler så ringer de och frågar om tips och råd. Mm. Och det var ju faktiskt ett av kriterierna som jury nämnde, att vi samverkar med privata. Ja. Och jag tror ju också på det här. Jag tror ju på samarbete. Ja. Det är ju mitt honnörsord här då. Ja. Så att vi jobbar tillsammans med näringslivet och andra organisationer är helt avgörande. Och vi har ju kompetensen i kommunen. Mm. Ja. Så utan kommunen hade inte näringslivet varit så bra som det är också. De här. Nej, och jag tänkte också på det. De lyfte ju också upp att vi hade inventerat 230 butiker och... Ja, just det. Restauranger i tillgänglighetsdatabasen, och det var ju också mot privata näringslivet. Så det finns där ju... de är inbjudna av Borås stad och var med, om man säger så. Det är ju det här tillgänglighetsdatabasen. Mm. Ja, berätta mer om den. Vad innebär det? Vad är det? Det kan nog Lena ta. Ja, det är så att man går in och inventerar en byggnad. Mm. Och så lägger man in det i en databas som heter tillgänglighetsdatabasen. Och då har du ett bestämt formulär, så du skriver inte frågorna själv eller hittar inte på frågorna, utan det är bestämda frågor, och de är framtagna av Västra Götalandsregionen ihop med funktionshinderföreningarna. Och sen lägger man in det i den här databasen, och då kan du som besökare till anläggningen gå in och titta exakt hur det ser ut. Du vet om det finns en handikapparkering. Eller om du har rullstol så kan eller kör barnvagn eller vad du nu gör. Så kan du se exakt förutsättningar inför mitt besök till någon verksamhet. Tandläkare, restaurang, affär, vad det nu än är. Så kan du själv bestämma hemma vid datorn att nej, jag kommer inte in. För det börjar med två trappor. Eller att det är markplan in, men jag kommer inte åt toa, men jag kommer åt där och där. Okay. Men man kan ändå ta ett eget beslut. Man behöver inte åka till ett ställe och bli besviken. Nej. För att man inte kom fram. Smart. Och sen vad som är också väldigt bra, det är att då som fastighetsägare så får man reda på vad som är ett enkelt avgjort hinder. Vilken är en del i de här åtgärderna man ska göra. Och vi får också då reda på vad det är som är problem, och då kan vi lägga in det i en längre planering. Okej. Och då så utöver er två då som driver frågorna, som vi får kalla det då. Hur kommer det sig att Borås stad har ändå lyckats så pass bra? Är det samarbete med de olika förvaltningarna, eller är det politiken, eller vem är det vi kan tacka för det? Jättemånga vi ska tacka. Politiken naturligtvis, som är allihopa på samma linje. Ja. Att det är med mänskliga rättigheter. Mm. Alla människors lika värde. Kommunala funktionshinderrådet. Ett aktivt kommunalt funktionshinderråd. Där jag brukar nätverka så hör jag inte ofta att det är så aktiva kommunala funktionshinderråd. Funktionshinderföreningarna, men självklart förvaltningar av bolag. Vi har ju kontaktpersoner numera i varje förvaltning av bolag med lite ansvar för tillgänglighet och bemötande, som jag och Lena sammankallar till möten 2-3 gånger om året. Ni har väl också haft utbildning för politiker lite grann också, eller hur var det? Politiker och chefer hade vi ju. Ja, tyvärr så kom det ju inte så många som vi hade önskat. Nej. Men det får vi köra på igen. Ja, så är man med anledning av priset så kanske vi kan dra igång det igen. Mm. För att då ser de vikten av det kanske på ett annat Nej, sätt. Men vi känner ju att det är många som är delaktiga i detta. Mm. Okej, okay, kul. Men jag tänkte vad som är en av orsakerna till att vi har kommit så långt. Det tror jag är att vi har fokuserat på den fysiska tillgängligheten, och det har blivit väldigt tydligt. Vi har ju varit medvetna hela tiden om att vi måste jobba med de andra funktionsnedsättningarna också. Men vi tror ju att det är en av framgångarna, för det har synats så tydligt. Det har märkt så stor skillnad, och då har man förstått, och därför så har vi, och vi har ju också vunnit flera andra priser. Som gör att andra blir stolta och att man hänger på och förstår att... Skulle jag inte vilja lyfta fram också, just som du säger där med fysisk tillgänglighet. Det är för att vi bygger ju enligt Västra Götalandsregionens riktlinjer för fysisk tillgänglighet. Ja. Vilket är i många fall skarpare
krav än byggkrav, bygglagen. Okay. Så att där är Borås unika också lite i landet. Att man har valt här i fullmäktige att det var där vi byggde enligt. Precis, och det är ju då att då blir det mycket större användbarhet. Mm. Och jobbet med tillsammans med Västra Götalandsregionen där också då? Ja, vi har ju de riktlinjerna har ju de tagit fram. Jag är med nu och reviderar dem. Okay. Så att de har jobbat med oss och vill gärna med oss. Eftersom använder vi, er som expert. Absolut, bara för att jag har ju använt dem och fått alla frågor och funderingar runt det som är otydligt. Ja, okay. Ja, tiden går fort när man har roligt här nu. Vi får väl lyfta upp priset här igen. Ska vi sätta det där så att alla ser det igen då? Petri, vad ska vi göra med det här? Tycker du hade en idé om ja, det då? Jag fick ett förslag av en vän på en av de sociala medierna att vi vill också ha det på våra förvaltning. Ja, ja, ja. Så jag tyckte det var en strålande idé om den kunde få åka runt på de olika förvaltningarna en period innan den hamnar i stadshuset permanent. Ja, men det är ju en lysande idé. Så kan man lyfta frågan på den egna förvaltningen och snacka lite. Alla kanske undrar vad är det här och vad är det här, så kommer man igång med en diskussion. Trevligt. Jag tycker vi tar det tipset ifrån Petri och så lämnar vi över det. Och så lämnar vi över till, ja nu blir det julferier här och nyår. Och jag tror inte vi har någon mer sändning förrän i januari en gång. Så tack så mycket för att ni har lyssnat och tittat under 2014 så ses vi 2015. Ha det så jättebra.